Landskrona Boys vinner derbyt mot Eskilsminne med 2-0 efter mål av Robin Hovse och Kevin Jensen. Erik Persson, varför slutar derbyt som det gör? För att Bois har mer individuell skicklighet än Eskilsminne. Eskilsminne gjorde en klart godkänd match men till slut fällde liksom den individuella kvaliteten avgörande och där har har Boys fler spelare och den kategorin? Det är bara att se vilka, vilka spelare man stoppar in från avbytarbänken idag. Det här var Boys revansch för förlusten i det tidigare derbyt under säsongen. Båda lagen har visat upp en stark höstform. Nu är det två omgångar kvar. Om vi ska börja med de som vann derbyt, Boys, vad betyder den här segern i jakten på den här kvalplatsen? I teorin är det inte klart. I praktiken är det klart. Nu är det fem poäng ner till utsikten med två omgångar kvar. Så att det ser ju väldigt gynnsamt ut. Boys möter bottenlaget Kristianstad nästa omgång borta och sen Lindome hemma. Så att jag skulle tro att de säkrade i nästa omgång. Du har inte gynnsat något nu? <laughs> det det, det, det kan, Den risken finns alltid. Men alltså, med tanke på senast Boys förlora var den 24 juni mot Eskilsminne. De har inte förlorat sen dess. Så att, ja, allt talar ju för att de kommer ånga på mot kval. Vad är det? Boys började säsongen med i princip ett helt nytt projekt. En ny tränare, en spelartrupp som, där man skulle kapa kostnader och fick in spelare från lägre divisioner. Vad är det som har gjort, tycker du? Vilka är huvudsakliga anledningar till att Boys ligger där de ligger nu? Dels fick de behålla liksom stöttespelare sen tidigare, Måns Ekvall, Filip Andersson, Amokadorov var kvar i, i, i målet och man fick in Robin Hofse som är en färdig forward. Sen är det liksom eh, Max och Billy de brinner för den här klubben, alltså tränarna, Billy Magnusson och Max Mölder. Och de, eh, ja, men, de kan, de kan indiv utveckla individer och, och på så sätt kollektivet också. Det är bara, man kan rada upp hur många namn som helst. Jakob Ondrejka, Kevin Jensen, Somal Majed, eh, Patrik Enwadike, Filip Olsson. Det är spelare som vi inför säsongen inte trodde jättemycket på kanske. De eh, går ut och spelar avgörande roller här nu. Varför gör de det? <laughs> För att <laughs> <laughs> utvecklingsklubbarna pekar rakt upp. Men hur har <laughs> det gått till? Ja det får man ju fråga de som ligger bakom det. Men jag var ute på en träning häromdagen här och det var, men det liksom kvalitet från tränarhåll också och väldigt tydlighet. De har kört på sitt system här från första dagen och inte, inte tvivlat på det även om det gick lite tyngre i, i början av säsongen. Så att de har trott på, på det hela vägen och har liksom, eh, låtit spelare växa. De har låtit spelare göra misstag eh, för att sen rätta till dem. Om vi ändå, vi kan tillåta oss att titta och blicka framåt och, mot en förlängd säsong för Boys Vad kan Boys göra i ett kval till Superettan? Ja, så nu vet vi inte vilka, vilka de möter. De kommer att möta det trettonde placerande laget i, i Superettan. Det, det är en bredd här i den här truppen som kanske bör kunna liksom hävda sig. Sen är frågan om det här laget liksom är redo att kliva upp på Superettan sen nästa år. Det, ja. jag, tror, jag tror de kan hävda sig ett kval och att det kan bli jämnt. Sen är frågan om de liksom lyckas dra det längsta stået. I andra änden av division har vi då Eskilsminne. Där det plötsligt tajtades till eftersom Oskarshamn har vaknat till i elfte timmen här. Eh, två poäng är det som skiljer ner till kvalstrecket nu. Vad talar för att Eskilsminne reder ut situationen? Det som talar för att de reder ut situationen är formen. Nu förlorar de nu men eh, sett till de fem senaste omgångarna innan denna matchen så var de formstarkast i serien och, och, och i ett av höstens bästa lag. Så att, eh, det Talar för att de kommer att klara det. Sen har det liksom de senaste åren har det funnits tendenser i Eskils när de ska spela de avgörande matcherna. Att de inte riktigt har alla trycket. Nu kommer kniven vara mot strupen. För jag tror att Oskarshamn kommer att ta åtminstone tre poäng till. Så att eh, ja, det krävs eh, kanske en trea borta mot Trollhättan i nästa match. Trollhättan och sen avslutande mot två åker. Två lag som egentligen inte har någonting att spela för. Har det någon betydelse? Det kan det absolut ha. Sen å andra sidan två tvååker väldigt formstarkt. Så att, men Trollhättan har väl, nu gick de miste om, om kvalchansen här så de kanske är lite strykade vilket kan tala lite riskigt kanske. Så om du skulle få summera det här för våra två lag i division här nu så utgången, avslutningen på säsongen, hur kommer det sluta? Då, då får jag väl säga. Eller, är du har redan hoppas, hoppas sagt att jag, Boys klarar det. Ja, ja nu får vi se om jag eller detta. Men jag tror att båda, båda klarar sina uppdrag helt enkelt. Sina målsättningar Men där, ja. jag tror att det avgörs för Eskils i, i sista omgången. Med detta så avslutar vi från Landskrona Idrottsplats där Landskrona boys har vunnit höstderbyt mot Eskilsminne med 2-0.